en clown. Hej allihopa och oj. Så. Tjena allihopa och välkomna till en video. Idag så står jag här i, vart är vi? Falun heter det. Och vi har precis kommit till hotellrummet, mitt och Alice rum. Och ja, jag ska spela in här imorgon, så att jag tänker att ni får följa med imorgon. Och ja, nu idag så ska vi bara gå ut på stan typ och kolla läget och kolla hur det ser ut på konsertområdet och ja, inte göra så mycket mer. Vi ses imorgon. Eller? Jag vet inte om ni ska hänga med eller inte. Ja, i alla fall, ni får hänga med. Vi har precis ätit frukost här, det är en andra dagen. Jag filmade inte något avslut igår, men ja, det var ju idag jag tänkte filma, så att jag börjar filma idag istället. Vi sitter där vid frukosten och... ja, vi ska typ, jag ska gå på duscha och sen ska vi fixa ordning oss och sen ska vi ha soundcheck. Okej, nu har jag duschat och bytt lite kläder och sånt. Och vi ska dra ner till, till scenen och ha soundcheck tror jag. Ja. Så ni får hänga med, va? Ja, och vi ska möta upp dansarna också. Så att nu står vi här redo. Allihopa, och nu ska vi gå. Häng med. Där har vi bussen. Nu drar vi dit. Ränder så här som man har gjort så här. Jag tror inte jag har visat turnébussen någon gång på YouTube. Men oj. Jag kan visa lite nu. Här framme sitter Cirkus John och kör. Här framme sitter Cirkus John och kör. Här sitter Foto by Emma Karin. Här har vi en liten frysbox med dricka i. Kan visa. Så. Här sitter jag. På bästa platsen, Theo. Mycket utrymme för mina fötter, allting. Den drickbehållare där som det står Coca-Cola på. Här sitter Bittan. Här sitter Bittan. Här har vi Alice Brallis. Här har vi Alle Balle. Han har alla tre platser, fast han... Det står Coca-Cola på. Men det står Coca-Cola. Ja, det står en Cola. Ja, men, ja, här bak sitter Alex, eller han sitter, brukar sitta typ här. Och sen sitter dansarna där och där, Isabella och Fanny. Så att... Jag vet inte vad, Alex brukar inte sitta när dansarna är. Det är jag som sitter där. Ja, ja. Nu drar vi. Hej! Hej! Nu är vi här! Nu är vi här vid logen. Och, oj. Det så här ser det ut. Jättemysigt. Så, ja, jag ska gå och kolla på scenen, vänta. Där är jag. Här är scenen. Riktigt scen ut, ja. Här är vi största fanet. Cirkus John. Där är vi största fanet av alla. Jag är mätt. Så går vi bort och kollar på oss då. Vad är det? Mina tofflor.
Vi ska med för vi ska hämta båda. Toffra, Alice. Många gånger har jag sagt till. Okej, nu är det dags för mig att snart gå upp på scenen, så att häng med. Lägg till det jag. Så här, tillbaka och lösa det på scenen. Ja, precis. Vi har ju det. Vi är bra till. Så är det med henne. Vi säger det så får han lite så här... Bra. Så blir det okej. Så följer du med som idag. Jag typ så här. Det är så jäkla kul. Ska vi åka till Orminge? Ja! Kör vi? Tänk den gången vi kommer då med liksom en gång. Det tror jag. Yes, ma'am.
kommit idag. Ni betyder allt för mig och utan er så hade inte varit möjligt. Så tack för att ni har kommit idag. Och nu kör ni en låt som jag vet att ni känner igen, så att sjunga. Jag kör med alla mina låtar, men jag har en överraskning till er idag och jag tänkte köra min låt. Va? Nej. Tack. Ja, jag tänkte att köra min låt Teori som snart kommer släppas, så att hoppas ni kommer tycka om den. Class woman, va? Ja. Det är så roligt. Ja, det är riktigt arbete. Det är riktigt arbete. Det är riktigt arbete. Det är jävla bari. Du. Jag tänker bara på sin kappa. Ja, det är verkligen bara på sin kappa.
Jag måste verkligen gå för toa. Hej då, ladies! Okej, nu sitter vi i turnébussen och det är pissvarmt ute så att jag håller på att svettas ihjäl. Men vi har haft en jättebra spelning, det var massor folk som kom, så tack till alla som kom. Och vi hade en jättebra signering också. Det var väldigt lång kö, men det tog inte så lång tid. Jag vet inte varför det gick så fort, men det var bra upplägg helt enkelt. Så att, men nu så ska vi åka hem och bada. Jag tror vi ska stanna och bada någonstans. För att det är nice. Det ska vi, ja. Men, och jäklar, nu... Ja, i alla fall, nu ska vi ta oss till en mack och bensinmacka. Bensina. Vad kan man säga? Man fyller på med bensin. Tanka. Så att... Och nästa spelning är i Karlshamn nästa fredag. Så att hoppas vi ses där. Om den här videon har kommit ut innan där. Jag tror det. Ja. Så hoppas vi ses i Karlshamn den 14 på fredag. Så, nu drar, eller är det 14? Ja. Så då ses vi då, hoppas jag. Och nu drar vi hem. Så tack för att ni kollat, bye bye.